med handen och rid. Framåt gumman. Glöm inte skänken. Ja. Plocka upp honom. Ruska om honom. Mitt på. Han är bara dum. Så kan han hitta på. Skit på. Rid inte om varenda galopp. Händer det någonting. Bara rid. Ja, bra. Fortsätt rid. Varenda galoppsprång är ett nytt galoppsprång som ska ridas, Emilia. Och rid. Och rid. Det går bra, gumman.